Men den här kameran filmar och man ser alla tre apor. Hejdå! Vi är klara. Filmar den de här tre? Alla tre aporna, ja. Jag kommer inte ha den. Men vänta! Jag tror att Danne har, något jävla fusk. Han vet vilken som är snäll. Och så jag får en som... Ja, ja. Vem? Fuck you shit! Fuck you shit, Danne! Alltså. Ska jag bli skjuten? Kör en jodam. Det är inte så mycket kompare. Exakt! Nu blir det första bang! Nej! Ska du inte ha någon tröja på? Nej! För fan, såklart. Du ska stå där. Bang, bang, Danne! Bang, bang! Ladda picken. Ett skott. Jag vill köra ett magasin, ja. Ett skott är ju ingenting. Stå där borta. Va? Hur långt ifrån ska de stå då? Där, när det är satt. Det är så jävla kul att Danne ska bli skjuten. Okej, vänta nu. Danne, berätta här. Danne! Och vad är det som händer? Jag förlorade och nu ska jag bli skjuten i soffläggaren. Skjuta! Och Julia Frey, där vänta, jag står i vägen för fan. Skjuta! Vänta. Vilken jävla... Nej! Sluta! Hon missar ju! Vilken missar? Kolla här! Hon missar! Var? Där! Jag ser bara en! Var? Jag missar inte! Jävla gangster! Du får den! Den är min! Grattis på kvinnodagen då! Tack! Och du fick skjuta Danne här! Det är en asbra straff varje gång! Tack! Vänd dig! Får se, vänd dig om! Titta! Det är... Töm ett magasin, säger jag. Hej då, bloggen. Hej då, bloggen.